Det är ju jullov faktiskt. Då håller jag på att bränna papper här, så att jag lägger undan det här pappret, tror jag. Så. Så vi ska väl kolla lite det här med jullovsvädret och snödjup. Jag håller på att bränna där. Jag såg det. Ja, men snö har vi ju gott om i landets norra delar, men barmark är ju fortfarande på många håll i söder. Men lokalt så ligger det ju över en meter snö när man tar sig längre norrut. Men även om vi inte har så jättemycket snö, men det snöar faktiskt just nu nere över de inre delarna av Götaland. Men även om vi inte har så mycket snö i södra Sverige så har vi ändå backar som är öppna där. Så man kan åka skidor på Isaberg idag. Mulet fram på dagen, ett par plusgrader, inte så mycket vind. Och tar vi oss längre norrut så blir det lite kallare, och här har vi en del nederbörd. En blandning av regn och snö när vi kommer upp mot Branäs och Romme. Och även om det bara är lite vind, så om vi tittar på temperaturerna så känns det ändå kallare än vad termometern kommer visa. Och tar vi oss lite längre norrut då över landet, så ska vi se, då hamnar vi i Idre, Funäsdalen och Lindvallen. Här blir det lite kallare, här har vi minusgrader. Det kommer snöa och vara en 3-4 meter per sekund. Och om vi kikar då på temperaturen så ser vi vad den vinden gör. Att det känns ju betydligt kallare. Det är ganska härliga skiddagar. Mm. Ja, men det är det. Ja. Om man tycker om att åka i snö. Jo, men det är klart. Och ännu längre norrut har vi Vemdalen, Åre och Hemavan. Snö här också, med, ja, här är det ju flera minusgrader. Och vindens effekt gör ju då att det också även här känns kallare. Och det är ju många pister som är öppna i backarna. Mm. Så, och lite tittarbilder på hur det har sett ut alltid de senaste dagarna. Vi håller oss i de norra delarna till att börja med. Här har vi en bild från Arjeplog och Nenne. Det är ju fantastiskt vackra bilder som kommer in. Titta. Ännu en bild från Arjeplog. Ser ut som en saga nästan. Ja, från men verkligen. Storklinten. Också riktigt härligt med mycket snö och Glommersträsk. Det ser ju ut som att jultomten bor här någonstans nästan. Inte en enda bild från Stockholms innerstad. Inte från Stockholms innerstad. Vi har ju inte så mycket snö här just nu. Det är så mörkt och grått och trist och blött. Grattis alla som bor någon annanstans. Eller hur? Men det blir ju lite kallare nu framöver i alla fall. Får vi se om det kommer lite snö också längre söderut. Mm. Så att Lindvallen, och så har vi en bild också från Östersund där man kunde se den här vackra halon igår också. Birgitta. Vad härligt det är med de här tittarbilderna. Ja, verkligen. Tack snälla, Linda.